Absolut. Är det kort det finns? Det gör de alldeles utmärkt. Perfekt. Det här är en slags hemlig liten panering som jag ska visa. För att om jag bara lägger ett av korten här och bara trycker så här, så blir det så tunt att det knappt syns. Du märker knappt någon skillnad. Och lägger du ner det här. Allt som behövs nu är lite kondens så det blir synligt igen. Och där syns det lite bättre. Vi kan göra det lite grann bättre så här, tror jag. Den här är skruvad till sist. Så. Vi tar bara trycker så här. Så blir det tunt, precis som innan. Det syns knappt. Där tror jag den syns igen. Och det är klöver, hjärte, spader. Då tar vi sista. Tjusigt. Ja, visst är det. Är det...